Ja, det är Claesson som går på yttersidan och upp till ledningen. Vänder bakom så är det Sia Monka. Och så större runt och blir det riktigt kalabrikt. Göran Claesson får den luckade fram i ledningen. Loss på andra platsen istället då. Där får vi Ingvar Aronsson. Ja, han drar nytta av den här kalabriken. Då är det Aronsson uppe på andra platsen. Milton på tredje platsen. Abrahamsson på fjärde platsen. Abrahamsson runt till ledningen. Men Aronsson kommer ju få svårt att hålla i den här matchen nu. Och vem är det backen här då? Svarade Aronsson och så kommer Milton upp och då blir det kalabrik. Och då kommer Milton, kommer mitt emellan och den kommer mitt emellan. Och Granlund, då är Granlund upp i ledningen. Aronsson borta ur matchen, Milton på andra. Abrahamsson på tredje. Aronsson försöker att ta sig åt sidan för att vara så lite inne som möjligt. Man ser nere vid huvudposteringen så är den flanka med den där helt svart som ligger framme. Då är det Ben Granlund som har det framme. Det är på andra bil just nu då. Ner emot målkurvan. Ut på start och mål. Så att det är Anders Milton, startar med 45 på den svarta flangan och slänger ut motorbon där. Jajamän, visst är det så. Då är Abrahamsson uppe på andra platsen. Abrahamsson, det är problem också. Ja, då är det bara en enda som har riktigt drag i galoschen. Det är Bengt Granlund från Vane. Segrade i B-finalen, togs upp i A-finalen och har dragit fadäser. Ja, allting handlar inte om att vara först inom första böjen. Det handlar om att köra med insidan och åka smart. Hitta luckorna. Och det är det han verkligen har gjort. Bengt Granlund ifrån Vara. Den som förra året var tvåa här i räkracet. Är på väg emot en utklassningsseger mer eller mindre. Abrahamsson har ingen chans att göra sig själv bättre. Liksom en bit som går riktigt som den sa. Faktiskt är det med en massa vi gör likadant igen. Vi bara värmer upp våra händer. Den här gången för Svanet Rasa igen. Tack för att du har bara 1-2. Och för andra platsen. En bra bit där bakom. Men ändå suveränt gör att han har bra stått i kontrollen lite här. Lyckas att bärga andra fram. Så tävlingen för händer fel överhuvudtaget. Och en enda tävling förra året. Så att den andra platsen så är inte den lilla summerad dagen.